Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av LaxTon reagerar, får vi väl kalla det här. Ja. Eller? Ja, det ska vi göra en sån tröja. LaxTon reagerar. Kanske. Eroderar. Nej. Nej, då går vi sönder. Ja, just det. Det är dåligt. Ja. Det ska vi inte göra, vi ska hålla många år till. Reagerar. Reagera kanske. Vi sitter tillsammans med er och reagerar och kollar igenom gamla spökjakter. Riktigt spännande och kul. Det var ju länge sedan vi tittade på de här. Och kul att hänga med er helt enkelt. Så att innan ni lutar er tillbaka. I badkaret. Eller på toaletten på den här kalla ringen. Nej, inte igen. Nej, vad ska man göra då? Nu får de ligga i badkaret och kolla henne. Okej. Ja. Och innan vi tittar på det här, vad ska ni göra nu? Ni ska prenumerera. Där trycker man. Exakt. Och gilla klippet. Ja. Och är det så att ni vill ha extra LaxTon allt, alltså ungefär som jag tänker en pizza med extra allt på. Ost och mängder med, då kan ni också bli medlem på vår kanal. Är det från guld uppåt, ja då har ni tillgång till massa spännande content också. Men nu, efter ni har klickat på prenumerantknappen och den här lilla ringklockan för avisering, vi ger ett par sekunder. 2, 3. Där har de gjort det. Nu hörni, luta tillbaka i badkaret. Det är dags att reagera och titta på Vanbo herrgård. Har vi bytt intro? Det är frågan. Får se. Kolla armen där. Ja. Men, lever han fortfarande? Ja, det är frågan. 29 augusti är vi nu i. Ja. Då har LTGS tagit sig till Dalarna och till ett samhälle som heter Smedjebacken. Här ligger Vanbo herrgård som är en 1700-talsbyggnad. Så följ med oss på en paranormala resa genom Sverige. Där stod jag bestämt med armarna i kors. Men du gick inte ur bild heller? Nej, gjorde jag inte. Nej. Är det där nytt? Är det här nytt? Jag inte ihåg. Ja, vi har bytt till engelska. Är det engelska nu? Ja, det är det ser jag ju. Jag tror här vi börjar översätta. Kolla här. Nu är det närbilder på allihopa. Ja, är du klar snart? Ja. Okej, en till bild, stillbild. Ja. Ja, en till. En till. Jajamän, det är nytt. Ja. Fortfarande samma typ av intro, men lite andra bilder. Nu plockar vi från utredningen istället. Eller hur? Nu hade vi ju kört några stycken så du fick vi ihop ett helt intro. Oj. Där går vi. Mot Torpasten nu som vi aldrig kom in i. Nej. Vi får hänga utanför bara. Ja. Där är det. Oj. Det här är morfningen. Jag behöver yr bara kolla på det där. Ja. Ska du morfa en gång till här för mig? Där. Oj. Jag tog det 6 eller 7 avsnitt innan ni ändrade intro. Ja. Jag kommer inte ihåg. Dagens resa kommer att gå från Borås till Dalarna. Jag har bara sett en snus nästan, men jag snusar inte Ska vi ens. spola tillbaka? Så är det. Tryck. Vad hände där? Ja. Det var just nu du hade slutat snusa. Tjena. Dagens resa kommer att gå från Borås till Dalarna och till ett samhälle som heter Smedjebacken. Resan dit tar ungefär 5 timmar. 5 timmar istället för 4. Oj, det är långt. Dit ska man kunna åka igen också faktiskt. Det var länge sedan. Vi har fått förmånen av att få undersöka Vanbo herrgård som idag bedriver en konferens-, hotell- och vandrarhemsverksamhet med god mat och bra service. Herrgården ligger vackert beläget vid en sjö som heter Norra Barken och herrgården byggdes upp under tidigt 1700-tal och har en känd historia om att vara en plats där paranormala upplevelser äger rum. Men platsen är mycket äldre än så. Herrgården är byggd på en likkällare som är drygt 1000 år gammal där upp till 77 lik förvarades i väntan på att isarna på sjön hade lagt sig för att sedan transporteras och begravas vid Malms kyrka. Dessutom, inte allt långt från gården, finns en plats som idag kallas för Mäststenen. Kommer du ihåg den Mäststenen? Den jäkeln som... Men jag kommer inte ihåg vad det var mer. Nej, men vi gjorde någon blooper. Vi halkade till det tror jag gjorde.
Ja, det kanske var. Jag vet inte om det var det har vi kanske klippt bort i inspelningarna. Men jag tror det. Vi får se. Här skippades rättvisa och hårda tvister avgjordes. Man har konstaterat att minst 7 personer miste livet på denna plats genom avrättning. Men ryktet säger att många fler fick sina liv släckta på denna plats. Den senaste avrättningen ägde rum 1858 och det var en person som heter Anders Andersson som fick sin dom halshuggning efter att ha förgiftat grannen med arsenik. Anders halshuggs inför en hängiven publik och det är kanske inte så konstigt att han är en av dem som sägs gå igen. Den andra personen som sägs finnas kvar är prosten Birgersson i Varnbo. Han var kyrkans utsända och skatteindrivare. Han var hård i nyporna och därför inte särskilt omtyckt av folket i byn. Som en hel historielektion där. Ja, verkligen. Har du tänkt på det hur vi gjorde förr? Men det är väldigt distigt ljud. Det var det. Det är så högt inspelat. Det har jag inte ens tänkt på. Nej. Det slår väldigt högt. Vi kollar. Det som är kul ändå för att säga att många använder ju våra utredningar som läromedel i skolan. Som historielektion. Ja, det är inte konstigt med historik som du drar varenda gång. Eller hur? Ja, det var så. Birgersson försvann spårlöst ifrån Varnbo i början av 1300-talet. Ryktet säger att han blev mördad och idag kan flera vittna om hans vårdnad på gården. Och dessa vittnesmål kommer både från personal och gäster. Och om man uttalar Birgersson tar min hand i källaren kan man känna en kylig vind runt kroppen. Det är med spänning och förväntansfullhet som vi tar oss an denna utredning. Och det var nu dags att träffa ägaren Kjell Anderstedt som passar på att berätta om olika händelser som ägt rum på herrgården. Och säger han, vilken röst han har. Ja, Kommer du ihåg det? Ja. Han var ju radiopratare, eller han hade varit chef på P4, P3 eller P1 eller något där. Ja, något sånt där var det. Men riktigt behaglig röst kommer jag ihåg. Ja, ändå är vi bara den myggan. Jag tänkte att vi haft riktiga grejer. Ja. Ja. Jag hade en affärsmiddag med ABB i höstas. Och de hade ett antal amerikaner med sig. Och så käkade de middag uppe. Och så satt vi här nere. För var någon från ABB som ville att vi skulle gå ner hit och skulle berätta liksom historier och så här. Och jag tycker amerikaner är lite roliga i och för sig. För man säger då att ja, den här är uppskattningsvis så byggdes den här 1050. Innan vi gick upp då så var det en kvinna som inte kunde hålla sig. För vi pratade inte någonting om spöken och så. Och så sa hon, I have to ask a question. Are there any ghosts here? Precis som hon ställde den frågan så slocknade alla 4 de här lamporna. Jaha. Vi satt där inne. Och det blev kolsvart i kanske 8 sekunder. Sen tändes de igen. Jag ljuger inte. Det tog inte 10 sekunder så var det soprent på amerikaner här nere. Berätta lite om det var ett medium som var här nere också. Ja, det var ett litet sällskap på 3 personer som åt lunch och sen frågade de om de fick gå ner här och det får de alltid göra för det är bara kul. Och det var ett par härifrån trakten och sen var det en väninna från Stockholm som efter en stund när vi hade suttit här nere berättade att hon jobbade som medium. Så när vi hade suttit en stund så sa hon att när vi åt lunch där uppe då var inte vi ensamma. Från. Nähä, sa jag. Och så, vilka var det som var där då? Ja, då berättade hon att det var 2 äldre damer som fanns i matsalen och som gick runt där. Hon sa att de har förmodligen jobbat där för väldigt länge sedan. För de gick runt och tittade och på något sätt kollade att allting var okej och att gästerna hade det bra. Och sen sa hon plötsligt att du, vi är inte ensamma här nere heller. Nej. Vem är det som är här då? Och då vi satt där inne som pekade ut hit och sa, ja, det sitter en ungefär 80-årig dam där. Och hon är ny. Och då förstod jag ju som att någon från vår tid, inte någon från 200 år sedan. Vad gör hon då? Ja, hon sitter och tittar på oss och lyssnar och bara sitter där borta. Om du berättar lite om livskällaren, hur gammal den var, vad den användes till? Ja, alltså den är daterad till ungefär år 1050. Och det är ju om 35 år så är det 1000-årsjubileum. Vad blir det nu då? Ja, om 5 år. Nej, 10 år. Nej, 1050 sa han. Så 1050. Ja, så det är ju 25 år då. Då är det 1000-årsjubileum. Men det var så på den tiden att folk som dog i den här bygden runt omkring, de begravdes på en begravningsplats som låg långt söderut. En stor begravningsplats som låg någonstans mellan Västerås och Enköping. Eller Västerås och Köping.
Då gjorde man de här transporterna av de avlidna ner till den begravningsplatsen på vattnet. Men man gjorde det inte på sommaren, och varför vet jag inte riktigt. Jag har inte lyckats ta reda på det. Kan vara så att man, när det blåste och var osäker sjö och man inte ville riskera någonting. Hur det än var så väntade man tills sjön hade lagt sig, tills det blev is. Och då transporterade man ner de som hade avlidit då på sommarhalvåret. Och då behövde man bygga en förvaringsplats tills isen la sig. Och då byggde man den här källaren. Okay. För att förvara dem på sommarhalvåret och sen transportera iväg dem. Alltså man kan ju tro att man tog hand om sina nära och kära på ett ganska respektfullt sätt, men så var det absolut inte. Det var inte så att man la dem i träkister och staplade dem ovanpå varandra eller så. Utan man kedjade fast dem efter väggarna. Det är ju ganska sjukt. Att kedja fast liken efter väggarna där nere. Galet. Ja, men det blir ju mindre plats, man förstår ju. Om du ska ha några som har dött. Ja, i och för sig. Men ändå. Alltså, tänk att komma in ner i källan här. Men jag tror inte du bara hade lik. Jag tror du hade mat och du hade allting här. Tror du blandade det? Ja. Nej. För du var ju kyla och hålla dem. Jo, men tror du så att så du hade matkällare och likkällare? Säkert. Ja, fy fan. Ja, vi får se vad han säger mer här då. Det var lite dramatiskt, och vem skulle vilja ha sin mor eller far eller son fastkedjad efter att man har gått bort? Stående? Ja, precis. Och skälet var helt enkelt att man var livrädd för de som var döda. Och det gjorde man bara för att de inte skulle rymma. Ja. Och det var ju ganska dramatisk plats så att säga. Så att det var inte så fridfullt efter döden om man ingick i det gänget. Nej, alltså jag kan ju berätta en grej som är det läskigaste jag har med. Ja, alltså, fast det är så otroligt så jag vet inte om det är någon som tror det. Men det här sällskapet på 3, hon som var medium, hon sa vid ett tillfälle när vi satt här nere att nu ska vi göra ett test. Hon hade lite speciella grejer i sin handväska. Då hade hon bland annat en kedja så här, som någon pendel och någon kristalltyngd, någon kedja. Och så tog hon fram den och sa, nu ska vi testa om det finns några energier här nere. Men jag kan inte göra det, så för att då kommer du aldrig tro mig. Så du får göra det. Och så räckte hon över den här till mig. Nu ska du ställa en fråga. Kan jag få ett ja? Säg det, sa hon. Och jag tittade på den och sa, kan jag få ett ja? Och då börjar den där sakta snurra runt. Så här. Och det var ju som jag hade liksom hår stod rakt ut på hela kroppen. Men sen sa hon, nu får du ställa en ny fråga. Kan jag få ett nej? Och då hände någonting som är en sån där grej som, det här fysiskt går inte det här. Då säger jag, kan jag få ett nej? Så stirrar jag på den där. Då snurrar den så här. Sen stannar den och går in i mitten och står still. Och då var det inte bara hår och alltså det här går ju inte. Efter att Kjell... Vad coolt om det var så att, som man sa, att den gick i cirklar först. Och sen bara gick den rakt in och stannade. Att den stannade att den vek av tvärt. Ja. Berättat om händelserna i likkällan, så gick vi upp till entrévåningen där matsalarna ligger för att få ytterligare information om vad som hänt på gården. Och mamman satt, det var några fler fåtöljer här, men mamman satt typ så. Och sen rätt var hon satt så ser hon att den där ljuskronan börjar gunga. Först så säger hon ingenting. Rekonstruktioner. För att hon börjar fundera vad är det som gör att den gungar. Ja, det är gubbstil redan då. Nu börjar armarna hamna bakom ryggen. Sen är ja. Tydliga tecken. Det sitter i fortfarande. Alltså jag ser ut att vara äldre än honom i det här fallet. Ja, faktiskt. Eller hur? Med den här stilen. Ja. Kroppsspråket säger allt. Ja. Gungar. Men sen hon inser att det är ingenting som kan få den att gunga. Så att alla liksom tittar dit. Och då stod den och gunga. Och sen stannade den. Och sen var det var liksom ett par minuter och sen var det... Så var det still. Och det är ingenting som ni har upplevt innan här på gården? Att den Nej, aldrig. börjar röra sig på det sättet? Nej. Men så var det en tjej som var i typ 30-årsåldern. Så sa du, jag måste fråga en sak. Vad har du för hund? Ja, utan att svara på en gång då, så sa jag, varför frågar du det?
Ja, men det är ju en hund där bakom receptionen. Ja, hur har du upptäckt det? Då berättar hon att hon, och så pekar hon på 3 tjejer till. Vi skulle gå på toa. Och då hittade de, visste de inte var toaletten var någonstans. Så gick de och letade efter toaletterna. Och de hade aldrig varit här. Och bakom receptionen, precis bakom receptionen så är det ett rum. Och där, från receptionen är det bara en plastskjutdörr. Men från korridoren är det en riktig dörr till samma rum. Och då kom de till den dörren, de 4 tjejerna, och då trodde att det var toaletten. Och då hade den här tjejen tagit i handtaget. Och så hade hela dörren börjat skaka sig. Och de blev ju livrädda. Och sen sa de, sen har den en stor hund som hoppar mot dörren hela tiden. Medan vi stod där och bara stirrade på dörren. Vad är det för hund? Och jag sa ju, ja, men jag har ingen hund. Ja, men vad är det för någonting i det här rummet då? Ja, det är lite skräp och lite bråte, men inget speciellt. Jag har inte någonting, det finns ingenting där. Då blev de skiträdda. Och grejen som var lite intressant med den händelsen, det var att de var 4 tjejer som såg exakt samma sak. Det är ju coolt. Kjell visar oss även rum 201 som ligger i en byggnad som kallas för Snillepanget. Och då det Snillepanget. Det är också. I just detta rum hade ett antal personer upplevt olika paranormala fenomen. Det här huset byggdes 1725 och sen var det privatbostad ända fram tills 1930. Det andra huset byggdes några decennier senare. Så de hänger inte ihop egentligen. Och någon form av gruvbas som heter Johan Littmark som köpte 3 stora fastigheter här mellan 1720 och 25, 1722, 23 någonting. Och då bestämde han sig att han skulle bygga en herrgård till sig och familjen. Och då byggde de det här huset. Eller då bestämde han att han skulle bygga det här huset. Sen dog han när bygget hade gått igång. Så hans fru Katarina fick ta över som byggbas. Sen har det varit privatbostad ända fram till 1933. För 1930 var det en fastighetsägare som hette Linus Andersson som köpte herrgården. Och bestämde sig för att han inte ville ha det som privatbostad alltihop, utan det här huset skulle bli pensionat. Fastighetsägaren heter fortfarande Linus Andersson och är sonson till den som köpte 1930. Och han äger idag fastigheterna. Sen blev det här ett tillhåll för alla de stora författarna som åkte hit och jobbade eller skrev eller bilade eller vad man gjorde i olika omgångar. Sen har man namngivit de här 10 rummen i det här huset efter den författare som oftast bodde i det här rummet. Det är för blint. Ja, så de hade sin egna favorit. Ja, det hade de. Det här är ju då kameran filmar med då, eller? Ja, nej, det är kameran. Det är väl Mobergs rum. Framesen är för Vilhelm Moberg bodde här ganska ofta. Den som bodde här mest var Herbert Tingsten som har ett rum här nere. De hade en gästbok och den skrev de alltid de kommentarer när de hade varit här. Plus att de skrev ett nummer inom parentes. Och det var vilken gång i ordningen de hade varit hit. Jag tror att Herbert Tingsten hade 53 eller någonting sånt där. Här inne var det då den där soffan som stod där inne, den stod där i hörnet och så var det soffbord, skrivbord, tv och så här. Och sen stod de här 2 sängarna där inne. Det var... Här ser man ändå, titta på, nu börjar det gråa komma fram på sidan här. Och det har knappt gått ett halvår. Förstår man var de kommer ifrån? Jaha, det är du som är till vänster? Ja, det är jag som är till vänster. Jaha, okay. En tjej som jobbade som hon var arbetslös och så kom hon hit och började ställa lite rum. Och hon är väl en av de som jag har haft som medarbetare här sen jag kom hit som var mest anti. De har sagt att det är bara skit. Det finns inga spöken. Det enda så är vi är på den här sidan, sen är man på andra sidan. That's it. Och då hade hon, och då stod alltså sängen, om man tänker sådär, då stod sängarna där inne. Då stod hon och höll på att bädda om sängarna så här. Och så hade hon, mobilen låg på skrivbordet där och hon körde alltid Spotify i högtalaren på telefonen när hon städade. Och när hon höll på att bädda om så hör hon att Spotify börjar hacka. Och rätt vad det var så blir det tyst. Och då står hon alltså typ här. Och då som en reflex då så vänder hon sig om och tittar på mobilen så här. Då ser hon i det hörnet en mörk mans stor figur. Och det är ju ljusa väggar här i övrigt. Och så vänder hon sig tillbaka en gång till för att liksom kontrollkolla.
Och då ser hon hur den där figuren försvinner. Och sen ser hon den där ljusa väggen igen. Och då blir hon skit. Då rusar hon ner för trappen. Och jag ser, när jag sitter på kontoret, ser jag att dörren slås upp så här. Hon springer ut över gården, in i huvudbyggnaden, in i köket där. Så jag gick ut och så gick jag in dit. Och hon var i upplösningstillstånd. Då var bara så här. Hon kunde inte prata. Jag tror att det kan vara så här att om det nu fanns någon som hon såg, då tror jag bara att det var någon som ville tala om för henne att du tvivlar inte, jag finns. Och så bara försvinna. Men var hon kvinnan som var med där? Sofia eller Linda? Jag tror Sofia för Då har vi kommit in till Snillepanget där vi ska gå in. Det här Snillepanget, så är rätt, för vi tog om den flera gånger. Det är kallat för snippedippa och allt. Jag vet inte allt du kallar det. Undersöka rum 201. Det var här Kjell innan berättade om vad som hade hänt, att man har sett en skepnad längre in. Vi ska nu in och göra ett EMF-svep och vi ska också montera upp en kamera där som förhoppningsvis tar någon bra bild på det som finns här. Mycket i skägget. Myggan. Sen tar vi bort myggan här och går in på kamerans ljud. Just det. EMF-svep här i rum 201. Och då ligger vi med på höger sida igen. Det är en klockradio som ger utslag. Jag har glömt bort vad som hände på den här faktiskt. Det enda jag kommer ihåg är att Linda blev rädd i källa. Ja, det minns jag i och för sig. Men jag kommer inte ihåg så mycket mer. Inte jag heller. Nej, det är inga onormala EMF-värden inne. Så kommer den här ge utslag senare så är det någonting annat. På grund av att det var så mycket aktivitet i huvudbyggnaden och framförallt i likkällaren fick vi prioritera om undersökningen. Rörelsekameran i rum 201 fick vara vår bevakning för att övervaka nattens händelser. De här bilderna som togs då. Då när vi var där. Jag tror att du stod precis framför. Som ni såg lyckades vi inte fånga något i rum 201 denna gång, men vi hoppas på att få en möjlighet att få göra en undersökning av rummet vid ett senare tillfälle. Sedan har vi tagit oss in i huvudbyggnaden här på Vanbo herrgård och vi ska köra ett EMF-svep på hela bottenplan här. Så hänger oss. Varför inte jag micken där? Det kan jag fundera. Ja, för ifall någonting händer så spelas det in på storljudet. Så vi har gått igenom allt ljud så la vi på musik istället ifall det inte var någonting. Eller någonting som vi säger eller att det är något som händer så skiftade vi bara. Var den där? Där. Kom hit och Gurra. Vad var det för något? Och den där. Var det skugga av? Det är det där? Ja, det är nog vi. Vart menar du? Där. Det här. Det där. Exakt. Kan vara skugga. Men det kan ju också, nu vet jag inte varför vi inte slog över till Night Vision. Men... Var den där? Ja, det är skugga. Där. Kom hit och Gurra. Och den där. Se, här har vi någon, man hade någon träff i den här stolen. Inte uppe. Ja, man ser inte så mycket där. Nej. Det var på fjärde stolen. Får vi kolla sen igen då. Men i början var det ju så när vi spelade in att det var ju mer upplevelsen än att fånga det snyggt på film. Jo. Så man tänkte, så nu byter vi till Night Vision. Knackningar Nu i hör man väggen ljudet. Ja. på andra sidan. Eller på något utslag. Då tar vi oss ner till likkällaren.
Inget onormalt här nere i källaren heller. Så när vi kör ikväll, då kommer vi spendera en del tid, så ska vi ha med den här. Så om det är någon som är här inne så får ni gärna komma och ge utslag på den här. Så vi vet att ni är här sen. Då är vi klara med MF-svepet för hela Valbo herrgård. Så jävla mycket i båda husen. Det enda utslaget vi som inte riktigt kan förklara, det är jag tror jag har lagt på musik för att försöka få bort fläkten. Ja, jag tror också det. Det är det har, men det är fortfarande, din röst måste ju höras. Så det, ja. Men det är svårt att analysera, menar jag, när man sitter hemma sen när man inte vet få bort de här fläktljuden. Nu finns det ju program som man kan plocka bort. Det är ljud. Ja, men det här är ju katastrof. Nu tar vi inte tagningar i sådana här rum mer. Nej. Det vet vi om. Här går den här. Och vid den här stolen så fick vi ett utslag. Man sagt, man får inte glömma bort det. Alltså, det är som du sa, Nicke, på den här tiden så var det ju verkligen så att när vi åkte iväg, det här var ju, vi trodde inte att det här skulle bli så himla stort. Det här skickade vi till familj och vänner och la upp på YouTube och bara så, men lite för skojs skull så. Och det är ju mer dokumenterat på så sätt att det var vår upplevelse. Alltså, vi fokade inte så jäkla mycket på allt runt omkring. Nej. Alltså, vi tänkte ju aldrig på hur bilden blev, tror jag, och vinklar eller om ni ser ju att vi filmar hela tiden mot fönster. Det går inte. Personerna blir ju alldeles mörka, alltså man får inga konturer. Så det behöver ett motljus. Alltså det har man ju lärt sig under resans gång, men det är det handlar om i början. Det var bara nu står han och pratar, jag måste hinna filma. Ja. Men sen hur man filmar det var inte så noga. Det var inte så noga egentligen. Vi tyckte det var spännande, vi fick ju höra det. Ja, så att ibland stod man och bara tittade på dem. Man tittade inte kameran pekar åt rätt håll, utan nej, så det är lite annat nu. Utslag, så att blir det någonting ikväll så är det någonting annat vi lyckas få med på film. Efter riggningen av vår utrustning var det nu dags för vår första Ecovox i likkällaren. Det gillar jag. Då kör vi en Ecovox nere i likrummet här. Kan du se det för efternamn högt? Det var bra. Kan du se det för efternamn högt? Är det någon som vill halshugga vid bäststenen där som kan komma hit? Är det någon som vill halshugga vid bäststenen där som kan komma hit? Du har lite pengar så ligger de på bordet. Du kan ta mynten där. Du har lite pengar så ligger de på bordet. Du kan ta mynten där. Och ställ dig i rummet längst bort och rör en av lamporna. Och ställ dig i rummet längst bort och rör en av lamporna. Det är ingen som törs visa sig till oss här. Det är ingen som törs visa sig till oss här. Om ingen vill säga någonting så stänger vi ner här. Om ingen vill säga någonting så stänger vi ner här. Och säga hej då. Jag ska säga helt ärligt vad jag tror det där prickan är. Nej. Jag tror det är SLS. Ja, men jag tänkte, varför har vi en dator uppe? Det måste vara för att filma skärmen. Jag tror vi har SLS-kameran till datorn där. För att se om vi får uppmappning där den här Birger skulle vara. Ja, vad är jag där nu framför mig? Jag har ingen aning vad det är. Det är en kamera, va? Ja, nu kommer det. Teorin bakom den är väl att den ska försöka mappa upp om det är någon som är nere i likkällan. Kolla din pannlampa. Jajamän. Den där. Kepslampa. Kepslampan har varit med ett tag. Eller hur? Funkar väldigt bra. Ja, det är en kamera att filma skärmen. Det är den här datorn känner jag igen, Niklas. Ja, den finns fortfarande kvar med. Ja. Är den vid liv? Ja. Funkar den? Ja. Otroligt. Ja. Det är kvalitet. Ja. Så vi har kopplat in en Kinect som vi har placerat här. Och vi kommer skjuta rakt in i likkällan där. Så får vi se om den kan mappa upp något. Som jag tror så är det kanske någon som visar sig. Är någon här? Sitter någon här nere? Det är någon som har dött här. Eller är det någon som har legat här. Förvarats här. Sin kropp här efter de här väggarna. Så kan väl du komma hit.
Är någon själv fast här nere? Kom och ställ dig jämte mig nu då. Gå fram och rör en på den där. Märker du här nu, den här utredningen? Mm. Nu har vi ju SLS här och knäckten då, som mappar upp och vi har lite ny teknik. Det här är bland de första gångerna nu som vi faktiskt börjar prata med det som eventuellt finns och uppmana till saker. Ja. Om man tänker på hur det var på den tidigare när vi har tittat på, så har det varit mer att vi har suttit ner och kört en Ecovox. Försök kommunicera. Kommunicera. Nu har vi en grej som kan visa dem. Exakt. Så vill vi att de ska komma fram. Ja. Ja. Man märker lite en skiftning här nu. Ja. Nu vill vi ha lite mera bevis. Ja. Finns ju en sak man ska säga när man är här nere. Och så kommer en kylig vind. Men istället för den kyliga vinden så vill jag att den personen kommer och ställer sig jämte mig istället. Så Birgersson, jag pratar till dig nu. Ta min hand. Kolla vad smal jag var. Ja. Ta min hand. Eller ställ dig längs väggen i så fall. Det var gott. det. Just det. Av det. Trots flera försök med knäckten i likkällaren och entrévåningen så lyckades vi inte få någon visuell kontakt. Vi valde därför att istället utföra en Ecovox Alltså gick vi runt överallt med det där. Ja, jag kom Det var på ingen det. portabel. Nej, jag fick ju sätta upp det där. På stativ och allting. Flytta Just det. allting. Och ta nästa rum. Ja, bara det måste ta en stund. Ja, men det är ju det. Ja. Bära fram allt tillbaka det där. matsalen på entrévåningen. Se, då har vi tagit oss ner, eller upp blir det till... Himla seriöst. Vet du vad ni gör varje gång? Så kommer upp text och var ni är någonstans så Ja, vem det är. Ecovox. Vi har placerat ut en rörelsedeckare på bänken där riktad bakom mot oss därifrån. Den gamla, kolla. Den vita. Mm. Den finns kvar fortfarande med. Ja, inköp på, var det inte Biltema de här? Jula. Jula till och med, Det var som hade dem. fjärrkontroll. Det var fjärrkontroll. Man kunde sätta dem på larm. Just det. Jag var tvungen att ha fjärrkontrollen. Det var ju sån här vi glömde i YouTube-huset tror jag. Just det. Moa Murderers har vi kanske kvar där. Och den hade ju väl gått igång när de skulle titta upp på vinden. Men det hade ju den här som en grej, så gick den igång där uppe. Mm. Så har vi koll på det. Men vi startar vår första Ecovox. Och vi är ju precis här där den här kronan har rört på sig som Kjell berättade innan. Men vi kör Ecovox nummer 1. Är det någon som är här med oss? Är det någon som är här med oss? Kan du säga ditt namn till oss? Kan du säga ditt namn till oss? Har vi med oss någon gammal ägare till herrgården? Har vi med oss någon gammal ägare till herrgården? Hur många är det som finns kvar här? Hur många är det som finns kvar här? Är det någon som har dött på den här gården? Coolt. Mm. Är det någon som har dött på den här gården? Kan du röra den här kristallkronan igen så den börjar gunga? Också coolt där. Mm. Kan du röra den här kristallkronan igen så den börjar gunga? Vill du att vi ska gå ner i likrummet? Vill du att vi ska gå ner i likrummet? Kommer du visa dig för oss där nere?
Visa dig för oss där nere. Jag förstår ju med repriser att folk tyckte att det tog väldigt lång tid. Ja. Du kör repris på allt. Ja. Men ja, ganska långa repriser också. Mm. Så säger jag hej då till dig. Hej då, igen. Efter ekovoxen gick Linda och Sofia ner till bottenvåningen för att känna av stämningen i huset. Vad bra det är. En bostad mick. Jaha, diktafon och Det var mycket. hudar. Vad var det? Nu. Vad var det? Vad var det? Vad är det? Och så en repris en gång till. Men det var väl nycklarna, så det lät som att någon nycklar stod i dörren. Någon nycklar var det, det är inte dem. Nej. Vad var det? Vad var det? Hon måste ha hört det jättebra i lurarna. Du vet att sitta med den där. Ja. Och reflektljudet också. Är det någon som kan komma fram och säga hej till oss? Finns någon av de gamla ägarna här? Så det är länge de håller på här. Det ser ju ganska kort ut. Men vi minns ju, det var ju lång stund det här Finns pågår. det någon som går omkring här och ändrar lite på duken? Det här gör vi än idag med det. Med att sitta med diktafon och lurar. Ja. Mm. Kan inte du komma fram och säga hej? Hör hon kyla? Det låter nästan som att det är någon som sjunger. I öronen. Nej. Det låter nästan som att det är någon som sjunger. Coolt. Men jag tror det blir lite så här när man lyssnar. Ja, men jag tänker också att vi satte en ljudredigeringskurvan Jag filmar. också. Ja. Det låter nästan som att det är någon som sjunger. I öronen. Nej. Zooma in. Jag försöker zooma in av håret. Som jag inbillar mig, men det låter det. Kanske ska ta och gå upp till Kinekten där uppe. Jag tyckte dig höra att du nynade lite kanske. Mm. Ja, det var någonting långt. Men då tackar jag till mig. Hej. Det är därför hon pratar så tyst också. Efter Linda och Sofias undersökning var det nu dags för Niklas att göra en one-man session som kom att vara i ungefär 30 minuter. Inget anmärkningsvärt hände under denna session och vi bestämde oss för att återigen besöka likkällan och genomföra en Ghost Radio-session. Jaha. Nu ska vi se. En app som heter Ghost Radio. Mycket ny utrustning i denna utredning. Ja. Nu testar vi appen. Den här appen följer med oss väldigt, väldigt länge. Finns det någon som är inne med oss just nu? Du kan komma igenom och säga ditt namn till oss om du vill. Jag säger det, som sagt, vi använder väldigt, väldigt ofta och vi har ju pratat om den här appen tidigare. Men vi ställde ju frågor också hur den här fungerade. Mm. Men då fick vi inga svar, vilket gjorde att vi slutade använda den. Men det som säger, den här kommer hänga med nu i många utredningar. Ja, den här gör ju också att vad ska man säga, skrämmer skiten ur många när vi använder den här. Mm. För vi får nu svar på svenska helt enkelt. Mm. Och den ändrar tonlägen och den har allting. Men hade vi bara kunnat fått en ordentlig beskrivning på den här. Så ja, den är cool. Det finns ju andra.
Och jag menar, vi stänger inte dörren för att testa det fortfarande. Så länge det blir relevanta. Men vi har ju våran diktafon nu. Där vi får igenom men vi får se. Och mycket annat med som Oblivion och Poltercom allt. Eller Polterscript. Men vi kollar. Finns Birgersson här? Ja, det är Sofia som är. Mhm. Vad är det? Rosor. Om du kommer närmare oss så kan du manipulera den här, så kanske du kan säga ditt namn. Finns det någon kvar här av alla som har gått bort? Kan någon av er säga ert namn? Alltså en pistol. Tack. Eller? Jag vet. Har du... Det säger jag också. Vad tänker du där? Det är första gången vi kör den här. Ja. Vad säger du? Kan du säga ditt namn? Hur många personer har varit avlidna som har varit här inne samtidigt? Prata med honom. Eller fråga. Det är fråga hela tiden, säger han. Jag frågar er, hur många finns kvar här? Har ni alla gått över till den andra? Kan du säga ditt namn? Dig vi pratar med. Det är som kvinna. Mm. Jag går gärna upp. Vill du gå? Okej. Jag körde parvis var det, va? Mm. Kommer jag ner nu, tror jag? Då vi byter kanske. Niklas och Sofias Ghost Radio-session gav bra resultat, vilket resulterade i att Tony och Niklas gick ner igen för att utföra ytterligare en session. Vi testar en Ghost Radio till här. Hej, nu är jag tillbaka igen. Är det någon här som skulle vilja prata med oss? Kan du säga ditt namn igen? Vi klippte ingenting. Nej, jag visste inte. Ska ställa. Nej, men det här var... Här var jag tvungen att ha förflyttning. Så inte... Jag vill ju visa varför vi har flyttat kameran. Ja, just det. Sånt tänkte jag på jättemycket förut. Varför kameran hamnar på den här sidan? För det är ju sånt jag kanske ifrågasätter själv när jag tittar på någonting. Men varför är plötsligt kameran där nu? Eller där? Eller där? Alltså... Tänker vi lika mycket på det nu, tycker du? Nej, men det behövs inte på samma sätt. Nu tänker inte jag lika mycket på det. Så jag tror inte någon annan hade tänkt på det heller. Om i kameran var det helt plötsligt att du har två i bild. Att du har ställt bort den. Nej. Så här. Det gjorde jag väldigt, väldigt mycket transitions rätt. Att vi gick så folk fick en beskrivande känsla av hur vi har rört oss. Så då har det varit med. Då var det helt onödig tid egentligen. Men nu fick ni det. Och även allt brus från den här Ghost Radio när vi kör. Säger du ditt namn, säger jag mitt namn. Så hade det kunnat börjat här egentligen. Ja, eller hur? exakt. Ta bort den delen. Allt annat. För du sa ju att vi skulle ner hit och göra det. Och börjat här. Ja. Anton. Hej Anton. Jag heter Niklas. Och min bror här heter Tony.
Är det okej att du är här och hälsar på? Ditt hus? Är det här ditt hus, Anton? Har du transporterat lik från den här källaren till kyrkan? Kyrkan? Varje år. Beklaga. Anton, vad heter du i efternamn? Så kul vi får sitta ner och prata med, Jag vet. med det. Är det man, som att de är där. Men det var ju, Ja, men det är ju en av de första gången vi testar den här. Ja, verkligen. Vi har varit fortfarande på en telefon och vi har dragit igång den och vi får det på svenska, det är ju det. Ja. Det är det som är så Lite nytt. jävligt. Och vi vet ju, analysen av Ecovoxen tog ju sån jädra tid. Ja. Här får du svaret på en gång. Mm. Visserligen är det ju en dataröst och ibland låter det som att det är norrlänningar. Ja. Det fattar jag inte heller. Den är ju en talsyntes i den där på något vis. Mm. Nej, galet. Ja, coolt. Har din kropp förvarats här nere i den här källaren? Vilket år levde du, Anton? Eller vet du vilket år det är nu? 05. Vilken vecka? Har det varit ett fängelse det här? En fängelsehåla? Kedja fast. Ja. Förlåt. Ja, men det kan vi kan prata om det bara. Mm. Kedja fast. Ja. Den här applikationen ger oss ett ord som heter kedja fast. Mm. En av de starkaste berättelserna han hade handlade om kedja fast personer som har gått bort. Som var så bisarrt. Så säger den applikationen det. Mm. Alltså det rimmar ingenstans. Nej, det är ju, visst kan alltid vara slumpen, men det där var ju så här otroligt att det hände precis just då. Ja, men Och att det sker, och just välj orden kedja fast också. Ja, alltså det är inte många ord som kommer igenom. Det här är ju fåtal av orden som kommer, men just att den säger kedja fast, den kan jag säga våffelberg. Förstår du? Okay. Eller våffeljärn kanske vanliga. smörkola. Våffelberg har jag inte hört. Nej, men Våffeljärn hade jag sagt. Ja, men du förstår vad jag menar. Ja. Men den säger kedja fast. Det är det som är, ja, det är helt sjukt. Mm. Vi fortsätter. Men vi säger hej då. Säg hej då till er. Efter Ghost Radio-sessionen fick vi ta en paus och reflektera över de svar vi fått. Därefter gick Tony och Linda ner och utförde en Ecovox-session. Något som blev en stark upplevelse för en av medlemmarna. För en av medlemmarna. Att vi inte sa namnet här också. Så här. Hur många är vi? Ja, men, kunde ha sagt att det var Linda som fick det. Ja, alltså, du sa att du och Linda ska gå ner. Ja. Men du höll en cliffhanger. Ja, det var lite en av medlemmarna. Det var det var. Inbyggd cliffhanger. Där börjar redan. Ja. Ja. Och sen är det lite kul att de här övergångarna vi har mellan klippen, det är ju berättarröster. Ja. Som vi klippt in. Ja, precis. Jag tror vi valde att ha det där ett tag. Ja. Istället för text. Så kanske då. Mm. I likkällan eller likrummet här. Och vi tar en till Ecovox. Finns det någon här med oss nu? Helmund. Mm. Finns det någon här med oss nu? Står ni efter väggarna här? Står ni efter väggarna här? Kan vi få ett för- och efternamn på den som är här? Kan vi få ett för- och efternamn på Varför den som är väljer vi att här? köra repris på den här men inte på Ghost Radio? Det är konstigt. Ja. För att vi alltid har gjort det kanske. Någonting på oss här nere?
Kan du göra någonting för oss här nere? Kom i korridoren där mot mig. Jag ser att med handen över för det är så starkt, för det är så mörkt där nere. Så det är nästan ont att det är så ljust skärmen. Ja, du vill ju också se ut i korridoren då. Ja. Kom i korridoren där mot mig. Vill du hälsa ägaren av herrgården någonting? Vill du hälsa ägaren av herrgården någonting? Ska vi gå upp? Vad händer om vi inte går upp? Ska vi gå upp? Vad händer om vi inte går upp? Kan du göra någonting nere så att du skrämmer oss eller så att vi vill gå upp härifrån? Kan du göra någonting nere så att du skrämmer oss eller så att vi vill gå upp härifrån? Gör någonting. Gör någonting. Rör någon av oss. Rör någon av oss. Är det bakom mig? Baby, jag vågar inte vara här. Ja, jag kommer till dig. Det här bröt ihop. Det märker man lite grann att alltså du och jag Niklas tycker om det här. Hur mycket vi tvingade dem. Ja, att få vara med i stackaren och filma det i en mörk likkällare. Och det där krävde det skrattet på slutet. Det var väl det som räckte för att nej, det blev för obehagligt. Ja, nej, jag förstår. Så att, ja. Jag gillar att du inte stänger av. Du fortsätter att kommunicera. Du går inte rösta med kommunikationen var kvar. Hur du skrattar det? Ge mig det. Lägg upp. Ibland blir mötet med det okända för starkt och det händer att vi får bryta undersökningen, vilket vi fick göra vid detta tillfälle då en av LTGs medlemmar kände stort obehag. En av LTGs medlemmar var precis sagt att det är Linda. Men okej. Vi har som vanligt med vårt övervakningssystem. Jag visar min magen också. Va? Jag håller på att polera linsen. Lyft upp tröjan. Är det du gör nu? Ja, jag kunde ha tagit en annan stockbild. Men vadå, kolla magrutan. Det är magrutan. Detta är vad vi lyckades fånga. Alltså, man är lite sugen på att åka hit igen känner jag. Eller? Ja, jag skulle säga jag blir sugen på alla de här ställen. Ja, vi fick väl förfrågan att åka hit igen, eller? Jag tror vi måste kolla upp det. Ja. Det var nya ägare på då. Jag tror det. Men fortfarande Orbs hade vi med här. Ja. Men när man tänker på de här månaderna vi har kört nu så har det ju hänt ganska mycket i utvecklingen. Ska se. Det är svårt att säga vad det är också. Det jäkla kan vara sättning eller... Men vi visar ju allt. Ja. Det var det vi lyckades dokumentera, det var det vi visade. Ja. Sen det dags att summera ihop vår undersökning av Varnbo herrgård. Att få undersöka en byggnad som har ett sådant stort historiskt värde och dessutom är byggd på en likkällare från 1000-talet är helt enkelt en dröm för alla spökjägare. Det var med stor respekt vi startade våra utredningar av byggnaden och framförallt likkällan som många människor haft som en anhalt innan den sista vilan. Vi fick med oss några otroligt bra svar via Echovoxen och Ghost Radion, som till exempel nämnde både kälken och kyrkan.
Denna fakta stämmer väl överens med likkällans historia om hur man brukar transportera de avlidna med kälkar över isen till kyrkan där de begravdes. Detta är också något som senare bekräftades av Vanbo och ägaren Kjell. Herrgården bjöd oss på en riktig händelserik natt och vi fick med oss ett antal oförklarliga ljud och intelligenta svar. LTGS kommer gärna tillbaka igen. För vem vet vilka vi får kontakt med nästa gång. Är det redan utåkning i klassen? Oj. Då ska vi se, vad blir det nästa gång som vi ska titta på tillsammans med er? Oj. Den där. Sala silvergruva. Ja. Otroligt ställe. Ja, det är mycket minnen därifrån. Ja. Verkligen. Men superkul att vara tillbaka i Dalarna och i Vanbo herrgård. Och jag hoppas ni gillade den här videon tillsammans med oss. Hoppas ni inte somnade i badkaret. Nej, men titta inte på utredningen i badkaret. Det är inte så bra. Nej. Jag sitter i soffan. Bädda ner i soffan och njut. Okej hörni, Sala silvergruva blir det nästa gång. Vi säger tusen tack för att ni har kollat och vi syns nästa gång helt enkelt. Ja. Ha det bra. Hej. Ciao.